Borgen, det är en form av säkerhet som ni säkerligen har stött på, i alla fall själva begreppet borgen. Regleringen i 10 kapitlet handelsbalken, förkortas HB, och det är inte så bra idé faktiskt att bara sätta sig och planlöst scrolla igenom handelsbalken. Jag brukar annars rekommendera er att göra det, inte planlöst kanske, men att kolla i lagtexterna, och jag har ofta sagt att lagen förhållandevis ofta är så lätt att begripa och så logiskt uppbyggd och sådär. Och det här gäller inte för handelsbalkens 10 kapitel i alla fall. Utan mitt råd, mitt tips, det är att ni tittar på den här lektionen och sen så när ni ska lösa ett juridiskt problem som har att göra med detta så återgår ni till denna lektionen eller presentationsmaterialet och plockar lagrumshänvisningar härifrån. För jag har försökt att få med det som jag tycker är mest centralt, givetvis. Och jag i min tur har tittat på min kurslitteratur från universitetet, där då författarna har hjälpt mig att tolka de olika lagrummen. Så jag tycker också att bestämmelserna i 10 kapitlet handelsbalken är så pass svårt skrivna att jag inte får ut så mycket av att bara sitta och läsa lagtexten faktiskt. Ett viktigt begrepp möter vi här och det är borgensman. Snarlikt, i alla fall i hur det låter, ett tidigare begrepp, nämligen borgenär, men är absolut inte samma sak. Det kommer vi att märka här. Borgensmannen är den som går i borgen, säger man. Och ett borgensåtagande, som det är att gå i borgen, ingås då genom ett avtal som saknar formkrav. Alltså det är inget formalavtal, det kan vara muntligen. Men givetvis, som vi har pratat så ofta om, att ta för vana att skriva avtal skriftligen. Det blir så mycket lättare i bevissynpunkt. Eller på något sätt dokumentera det i alla fall. Det kan man göra. Mitt förslag är att man gör detta som en förpliktelse på skuldebrevet. Alltså att man lägger till en förpliktelse, en text om borgensmannens förpliktelse på skuldebrevet. Vi ska titta på det snart, hur man skulle kunna skriva då. Två typer utav borgensåtagande tittar vi på. Enkelborgen. Och det är då när borgenären först måste söka betalning av gäldenären, alltså inte kan vända sig direkt till borgensmannen och säga nu vill jag ha pengar, utan först måste man söka betalning av gäldenären och dessutom vidta de tvångsåtgärder som finns tillgängliga då, utmätning eller konkurs. Och först efter man har sökt båda de här och ändå inte fått tillbaks sina pengar, då kan borgensförpliktelsen aktualiseras. Och det här framgår av 10 kapitlet, 8 paragrafen handelsbalken. Sen har vi någonting som heter proprieborgen och här kan borgenären själv välja vem han eller hon vill söka då fullgörelse utav. Om man väljer att gå direkt till gäldenären, alltså den som har lånat pengar. Det kan man ju absolut göra och det är ju det man kanske borde göra. Eller kan man välja att gå direkt till borgensmannen och säga nu vill jag ha pengar. Man kan säga att vanligen så tecknar man då avtal om detta på skuldebrevet genom att man i borgensåtagandet så skriver man att man går i borgen så som för egen skuld. Den formuleringen är ganska viktig och det är så man brukar skriva. Och där framgår det utav 10 kapitlet, 9 paragrafen handelsbalken. Och vad ska vi då säga om de här två, alltså om det aktualiseras, om borgensåtagandet aktualiseras, alltså att borgensmannen måste gå in och betala. Då uppstår en form av regressrätt, alltså borgensmannens regressrätt, som då i sin tur får en fordran på den ursprungliga gäldenären. Den som inte har av någon orsak kunnat betala till borgenären. Så man kan säga att gäldenären är inte av med sin skuld bara för att borgensåtagandet har
aktualiserats och den ursprungliga borgenären har fått sina pengar. Utan då har istället bara skuldförhållandet bytts från den ursprungliga borgenären till en ny borgenär som var då gäldenärens borgensman. Det är en form av regressrätt. Och man kan säga att här om flera borgensmän undertecknar borgen för samma förpliktelse, vilket är ganska vanligt faktiskt, att den som lånar ut pengar vill ha flera säkerheter i samma, för samma lån. Då uppstår ett solidariskt ansvar att betala, vilket betyder att är det en proprieborgen så kan alltså i det fallet borgenären söka betalning utav vem som helst i hela det här avtalsförhållandet. Antingen av gäldenären eller av någon utav borgensmännen. Och då kan man söka betalning för hela skulden från en enskild borgensman, även om det finns flera. Och då kan man säga att det uppstår ju mycket regressrätt här. Först regressrätt från den som har då fått betala till övriga borgensmän. Och sen då det här regressrätten gentemot gäldenären som då ska betala tillbaks till borgensmännen som har fått lägga ut pengar. Ett exempel då på formulering av borgensåtagande i ett skuldebrev som jag då tycker att man ska ha med om man ska ingå ett borgensavtal. Då kan man skriva: för gäldenärens förpliktelser enligt detta skuldebrev tecknas härigenom borgen så som för egen skuld. Och det var då en proprieborgen där alltså borgenären kan välja att söka fullgörelse direkt hos någon utav borgensmännen. Eller givetvis det man först bör göra från gäldenären. Men om gäldenären inte vill eller kan betala så behöver man inte gå igenom hela den här processen med utmätning och konkurs. Utan då kan man alltså vända sig till borgensmannen eller borgensmännen. Mycket begrepp här och det är som alltid inom juridiken centralt att använda rätt begrepp. Det kan hända att jag kanske har använt fel begrepp vid något tillfälle nu för att det blir snurrigt med det här med borgensman och borgenär och hitan och ditan och vem som är vad. Men jag hoppas att ni förstår grunderna och ni kan ju läsa här annars om jag har svamlat för mycket. Det var det jag skulle säga om borgen.